Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Den här videon blir ett betalt samarbete med Gloss Gods, som jag har gjort min egen palett Incendio med. Om ni missade det, så i slutet av november 2020 så släppte jag en palett tillsammans med Gloss Gods, och det här är alltså Incendio, om det skulle vara så att det är första gången du ser den. Jag började spela in den här videon, det är 3 stycken looks där jag gör looks som ni har gjort med min palett och efterliknar dem helt enkelt efter min egen ögonform och eget sätt. Så det blir lite inspiration med paletten och framförallt lite extra appreciation till några av mina favoritkreatörer på framförallt Instagram. Så jag vill bara säga att det har hänt någonting sedan jag började spela in den här videon. Jag har gjort som sagt 3 looks, de kommer här alldeles strax. Men Marielle som driver och äger Gloss Gods, hon hörde av sig till mig häromdagen och berättade att det är några exemplar kvar bara. Så när den här videon går live, vilket jag förhoppningsvis är samma dag som ni ser den här sista looken, så är paletten nästan slutsåld. Så om det är så att ni vill ha ett exemplar, spring och köp, för sen är den slut och den kommer inte tillbaka. Så jag vill bara passa på att tacka er allihopa som har köpt den här paletten, det gör mig jätteglad. Gloss Gods är ett av mina absolut favoritmärken, även innan jag gjorde min egen palett med dem, och jag har känt att det är en fantastisk ära att få göra det. Nu ska jag inte prata mer för jag börjar bara böla. Här kommer alltså 3 stycken looks som ni har gjort och som jag nu recreatar. Okej, låt oss köra första looken med då Incendio, och den första looken kommer jag återskapa efter Minnas bild. Och vi har väldigt olika ögon, men jag kommer göra min variant av det såklart. Minna är en av de som jag följer som är tekniskt duktigast, alltså hon är fantastiskt duktig på att göra mjuka, kreativa och extremt avancerade ögonlooks. Hon är mycket duktigare än vad jag är, så himla duktig verkligen. Så den här ska jag efterlikna då, och jag kommer givetvis göra om den så att den passar min ögonform. Och låt oss helt enkelt köra igång. Jag har redan primat mina ögonlock med P. Louise Eyeshadow Base ifrån P. Louise, helt enkelt. Den finns att köpa på deras egna hemsida, men jag vet att ni frågar väldigt ofta. Och jag kommer givetvis att blända ut den här innan jag applicerar någon ögonskugga. Först och främst så tar jag shaden Phoenix, och jag kommer att packa på den egentligen på hela locket. Jag kommer inte lägga den riktigt hela vägen in här, för att jag vill att Lumos, tror jag att det blir sen. Jag har inte tittat exakt på bilden och så, men jag tror att jag kommer lägga den, oj nu la jag lite orange där. Jag kommer att lägga den lite på inre delen, men det här kommer först bli som en orange sotning. Jag älskar den här skuggan, det här är antagligen, du vet, man kan ju inte välja bland sina barn, men jag tror att det här är min mest älskade färg i den här paletten. Den är så himlans fin. Jag packar på den på locket, och sen vingar jag ut den lite grann. Hon har gjort en röd eyeliner med, antar, några eller, alltså båda eller en av de röda, alltså Firebolt eller Bombarda här uppe. Jag vet inte riktigt, som sagt, jag gör någonting som passar för min form, det är som sagt inspirerat utav. Så jag bländar helt enkelt den här i alla fall lite utåt, för att hon har en liten utvingad variant som sagt för att få plats med de där röda sen. De här skuggorna är helt sinnessjukt pigmenterade. Så, ja. Det behöver inte heller vara perfekt, men jag börjar att dra ut den lite grann. Jag skippar lite här på locket, jag inte packar på lika mycket för att jag ska lägga Lumos där sen. Men så ser den alltså ut när jag bara packar på den, och den är så himla enkel att packa på. Jag bländar kanterna lite grann. Innan jag gör det andra ögat så kör vi nästa steg också, för att det är ett ganska enkelt nästa steg. Jag kommer ta en stor fluffig pensel. Det här är en Hiccup 410. Jag slår av lite grann för att den är väldigt, väldigt pigmenterad, och jobbar in ovanför. Och gör då själva, ja men så att det går från orange till gult hela vägen. Jag tar lite färg hela tiden. Och jag är ganska noga med att inte vara för mycket på det orangea, för att jag vill att det ska vara gult längst upp och inte orange, men de är så pigmenterade så de flyter gärna ihop lite grann. Så blend a dyed shade. Man kan också göra åt andra hållet om man vill. Börja med det ljusa och fortsätta med det mörka. Jag tror att det är lite mer så mina jobbar, om inte jag missminner mig det jag har sett av hennes applikationsteknik. Men det blir lika effektfullt oavsett, men jag mjukar alltså upp hela kanten med gult. Om man tycker att man går för långt upp när man jobbar med en ljusskugga så här, då kan man ta den pensel som man har lite ögonskuggsbas på och lägga då till exempel, jag tycker att jag har, här borta är det fortfarande ett glapp, det blir jättebra. Men här till exempel då kan jag tycka att jag har gått lite långt, så då lägger jag bara
lite ny ögonskuggsbas, eftersom den här är färgad då, eller concealern eller vad ni nu använder, och sen klappar jag bara lite så här. Eftersom skuggan är så ljus och den är också gul, du vet, som blir på min ton inte liksom så utmärkande. Och sen bländar jag bara jättelite nytt, så blir det ett litet glapp där. Jag kommer ifatt med det andra ögat och så fortsätter vi. Okej, vi har gjort klart båda. Nu ska jag ta Lumos som är, jag tror att det här är min, ja, jag måste säga att det nästan är min favorit. Jag älskar Lumos, jag tycker den är så trevlig. Jag tar en platt pensel. De skimriga skuggorna med Gloss Gods Formula är ju galen, hörni. Och jag lägger den här på, nu ska vi se, jag ska inte ta, hon har den inte påpackad, förstår ni? Jag brukar ju gilla att göra den så här, bam, men hon har inte riktigt så. Utan hon, nu kommer det bli så ändå för att det är så jag lägger på den. Men jag lägger på den som en inre halo här liksom. Jag ska sen göra den här röda eyeliner hon har. Men hon har alltså lagt på den ganska mjukt här. Ser det ut som. Hon har inte heller gjort ett riktigt half cut crease tror jag, utan hon har bara mjukat upp den. Sen är det svårt att, jag vet inte vad Minna har tänkt givetvis, men hon är, gud, jag är kär i henne tror jag. Men jag lägger alltså ungefär halvvägs på ögat. Fuck, jag vill ha den då. Jag gör så här. De här är så fina. Jag vill ha ändå mycket. Sedan tar jag en rak pensel. Det här är en Makeup Store Brow Flat. Den är helt rak. Och sedan så vet inte jag om hon har... Jag antar bara att hon har... Nej gud, jag vet inte. Bombarda eller Firebolt. Jo, men hon måste använda... jag måste titta på bilden lite. Nej, men vet ni vad? Det måste vara Bombarda som hon använder. Så jag kör Bombarda på som en eyeliner liksom. Platt pensel och stämpla fast. Den är pigmenterad nog att den inte behöver ha en kladdig bas eller så. Men man kan absolut göra den till ett, en superpigmenterad eyeliner med typ... Ja, men någon flytande variant liksom. Det där blir så bra. Det där blir hur bra som helst. Hon är ett geni. Jag gör likadant för andra ögat. Det här blir så bra hörni. Sen så gör hon någonting som jag sällan gör nu för tiden. Men jag ska göra ändå. Det här är en liten pensel. Och hon highlightar också sitt brynben. Så jag kommer göra det precis här i min archway. Jag gör sällan det här för att jag har ett ganska tungt bryn. Och de är ganska stora. Så ibland så kan det framhäva lite grann. Men jag tror att det kommer att bli bra. Det kan göra att det ser tyngre ut liksom. Men jag gör den då. Och sen så kommer jag också lägga lite skimmer i själva inner cornet när jag har lagt min bas. Men så ser det ut. Jag springer på med ett par fransar, lite bas. Idag ska jag testa lite nyheter faktiskt ifrån MAC. Som jag inte har testat innan, men jag ska göra det till en Instagram-grej. Så ni får se dem där, ni har säkert redan sett den när vi kommer upp. Eller snart, ni får se. Men jag sätter på med ett par fransar och hela grejen. Och sen får ni se min versus Minna. Nu är jag färdig med looken. Jag har gjort ett fullt ansikte med MAC faktiskt. De har släppt lite nya saker, så här glowplay och så. Så att det är på mig. Det finns som sagt på min Instagram vad jag har använt på ansiktet. Men älskar den här looken. Alltså jag älskar ju obviously färgen, annars hade jag inte valt den i min palett. Och jag tycker att det blev jättebra. Det är väldigt annorlunda mot Minnas. Men det blir så för vi har olika ögonformer och olika förutsättningar. But it looks pretty damn good to me. Vad tycker ni då? I like it. Jag hoppas att ni tycker om den här, vi hoppar över till nästa. Då kör vi look nummer 2 med Incendio hörni. Och idag tänkte jag recreata det här. Det här är min vän Elina. Hon har gjort en helt fantastisk look med min palett. Och den tänkte jag att vi skulle efterlikna idag. Jag har gjort några lite liknande innan, men jag tänkte ändå att jag skulle köra på. För hon är så himla duktig och så himla fin. Verkligen, så låt oss börja. Jag tror att hon har använt Firebolt och sen så tror jag att hon har använt orange och gult lite för att mjuka upp det. Och det jag sa, Fire Whiskey och Phoenix. Och jag tänker typ, jag tror att det är de hon har använt, man har ingen aning. Jag gissar ju lika mycket som ni. Men jag kör i alla fall den här. Det här är en Hiccup Soft Definer i inre och yttre delen av locket. Skillnaden Elina gör ofta, och jag tycker verkligen om det, jag vet bara inte om jag tycker det lika mycket på min egen färg eller min egen ögonform. Hon brukar dra ut det ganska mycket så att det är lite utvingat, så det kommer jag också göra. Inte supermycket, men mer än vad jag brukar att göra. Så jag drar ut den här bara lite grann. Det kommer att mjukas upp sen med the two orange and yellow shades. Let's see.
Så jag mjukar upp den lite grann i innerkant och jag drar ut den lite grann i ytterkant. Inga jättemängder. Jag lägger lite, lite grann av den röda här uppe. Det är bara för att jag vill ha lite mer djup. Jag tycker att det ser ut som att hon har skärt ut cut-creaset med relativt mycket boom power liksom. Sedan går jag rakt in i den orangea. Och det är ju min favorit. Alltså jag säger ju det här väldigt, väldigt ofta. Men den orangea och Lumos, som är den här, du vet, skimriga. Så Phoenix och Lumos, det är ju mina två, tror jag i alla fall, favorit shades i hela paletten. För det är de bästa som jag testat i de färgerna liksom. Så jag lägger då den här över. Jag packar liksom på den här relativt hårt uppe på, för att den har värme hela vägen. Det är inte ett kallt på något sätt. Den här paletten är ju väldigt varm. Men de röda skuggorna går ju att dra mer åt kallt om man inte är... Ja, men om man vill det liksom. Och det blir ju extremt... Oh, it's so powerful. Jag mjukar upp den här hela vägen. Alltså de är så lätta att blända. Jag kan inte säga det här nog, hörni. It's amazing. Drar också lite orange in the outer part. Där kan jag alltid fixa till lite mer sen. Sedan när jag har gjort den. När jag har liksom gjort det här, liksom lagt på färgen, så bländar jag in de här i varandra med en stor fluffig pensel. Just det här är ifrån Makeup Store. Det är deras 711. Fenomenal pensel. Och ut och in. Hela vägen så att det mjukar in. Sedan tar jag den penseln som det är väldigt lite färg på nu då, för jag har ju bara bländat, inte något nytt. Så tar jag då den gula och lägger överst över de här så att man verkligen får den här värmen. Det är ju gul som är den varma färgen i alla bas, alltså i alla skuggor. Det är ju gult som är varmt liksom. Så I will blend, blend, blend. Tills det blir mjukt och fint. Det är ett ganska ordentligt utblåst öga som hon har, så det kommer jag också att göra. Så att det blir hela vägen ut i kanterna. Sen har ju jag och Jelina extremt olika ögonformer. Och det är okej såklart. Hon har inte dragit upp det riktigt så här långt. Och då lärde jag er det i... Om man tycker att man har gått lite för långt upp någonstans. Som här skulle jag vilja ha lite mer space. Då går jag in med den här penseln som har ögonskuggsbas på sig. Drar fram och tillbaka och klappar. Då ser jag att det blir som ett lite mer av en gradient där. En sån här look ser alltid tokig ut tills man är färdig. Men om man tycker att man drar upp det för långt. Här borta var det inte så farligt. Och så klappar jag bara där. Och så går jag in med samma pensel som jag hade sist. Bara för att mjuka upp själva kanten. Jag gör likadant på båda ögonen. Och sen fortsätter vi med det här. Okej, nu när man inte ser klok ut. Så tar jag ögonskuggsbas på en sån här platt pensel. Och skär ut ett halo eye. Och Elina har dragit ut den ganska långt. Alltså det är ett ganska brett halo eye. Så det kommer jag också göra. Sen tar jag fingret och klappar i kanten. Du kan också ta en pensel, jag rekommenderar en ren sådan för att verkligen kunna klappa ner skuggan och ta bort överflöd hela tiden utav krämen. Typ på handen eller på en sminkservett eller så. Bara för att man inte ska få en för kladdig bas, även om skimrarna sitter på det så kan det bli lite creasy och lite tungt på locket under den. Om man har ett för tungt lager liksom. Och sedan tar jag min pensel som jag hade först, jag älskar den här. Och tar lite av både orange och röd. Och klappar i kanten för att få den här värmen. Där vi liksom har lagt den röda från början. Sen tror jag att hon har blandat Home och Lumos på locket på det skimriga. Så det är precis vad jag tänker att göra. Jag gissar ju bara givetvis, jag hade kunnat fråga damen, men det gör jag inte. Jag tar en liten pensel, jag tar då Home som är den här otroligt fina skuggan. Så här. Fantastisk. Och lägger i ytterkant på halo eyet. Jag kommer blända den mer perfekt sen. Men jag lägger den bara lite halvslarvigt. Och sen lägger jag Lumos då som är den ljusare champagnen. Mitt på locket. Man kan också om man vill ta med fingret så här. Och börja blända dem direkt. Det viktigaste är bara att båda skimrarna syns på locket. Och jag som har ett ganska stort lock, det är inga konstigheter. Men om du har ett mindre lock. Då får man passa sig för vart man lägger vad liksom. Älskar den här kombon alltså. Fantastisk. Och de här är så himla intensiva. Sen tar jag samma färger en gång till. Röd och orange med ströd. Och bara går över kanten och bländar de här ihop. Man kan också blända med fingret. Man kan blända med en helt tom pensel. Jag gillar att jobba lite med
alla stegen. Nej, jag njuter verkligen av att använda fingrarna för det är så himla enkelt. Jag njuter av det medan jag ändå inte i några månader har några naglar liksom. Och där har vi egentligen looken. Jag kommer givetvis göra lite ögonskugga under ögonen och sådär. Men precis som vanlig ordning så ska jag springa och göra min bas. Och lite fransar etc. Och så ska ni få se hur slutresultatet är. Som sagt, jag har väldigt olika ögonformer. Men Elina är en gud. Så vi får se om mitt håller uppe. Men vi sitter på resten. Så, nu har jag gjort färdigt basen och ögonen. Och jag la bara den röda, orangea och gula under ögonen och rullade av den. Så här blev min tolkning av Elinas look. Alltså hon är en fantastisk makeupartist. Så ni borde definitivt kika in hos henne. Så himla roligt. Det här är alltså nummer 2. Jag hoppas att ni gillade den här. Nu kommer den sista och tredje looken där jag följer... Nej, så kan man inte säga. Nu kommer den tredje looken i den här lilla videon. Let's go! Dags för den tredje och sista looken med Incendio för idag. Och det här är looken som jag tänkte göra. Det här är alltså Johanna Jonsson som jag gjort flera collabs med här på YouTube. Och hon har en YouTube-kanal. Hon också håller på med smink. Hon har gjort den här med min palett. Det är en rosa, röd, orange sotning. Och det är en eyeliner till etc. Jag tänker att det här kommer bli riktigt bra. Så den tänker jag att vi efterliknar idag. Okej, då börjar jag med Vad kan hon ha börjat med? Det är lite frågan om hon har... Jag tror att hon har gått in med Bombarda. Tror jag. Så jag tror att det är den vi använder. Jag har en Makeup Store 706. Tror jag att det är, yes. Och lägger den helt enkelt i ytterkanten. Jag har ju som sagt, som vanligt, alltid primat mina ögonlock. Och det har jag ju gjort med POS Eyeshadowbase. Och jag lägger den här i ytterkant. Hon har inte... gått så jättelångt in med den här mörka. Eller med den första färgen liksom. Så jag lägger den här. Not too bad. Och sen bländar jag den lite inåt. Inte så jättemycket verkar hon ha gjort heller. Så lite bara här. Sen tror jag att jag kommer blända för att den ska bli lite mer rosa. För hon har en väldigt rosa touch på det. Så innan jag bländar ut den här för mycket så tar jag bara en stor fluffig pensel. Den här är från Flair. Har för övrigt verkligen tyckt om den här. Det är deras tapered blending brush. Och sen tror jag att jag direkt går in med lite utav den mer klara röda. Om ni ser skillnaden på dem så här. Bombarda är ju mer, vad ska man säga, vinröd. Medan Firebolt är mer klarröd. Och röd oavsett i vilken färg blir ju alltid rosa när man bländar ut det liksom. Det är ju så det funkar. Så jag tar lite grann här bara och bländar upp den här lite. Och de här tillsammans blir en superhärlig rosa om man bländar ihop dem. Det är någonting med undertonerna som gör att det blir väldigt, väldigt mjukt och fint. Jag fokuserar som sagt i ytterkant på den här. Inte för långt in. Jag har en tendens att börja blända in det så jag ska inte göra det tänkte jag. Utan jag bländar. Jag tror att jag gör hela ögat på en sida idag. Så att ni får följa med hela vägen. Utan att jag hoppar emellan. Det här är ingen, jag ska väl säga, det här är en typ av sminkning som inte tar så lång tid att göra. Utan det här är väldigt simpelt. Man kan använda väldigt få skuggor och få ett väldigt liknande resultat. Och det tycker jag om med sån här. Så jag bländar bara upp den här så här. Ni ser ju vart jag har lagt den. Vi har väldigt olika ögonformer, jag och Johanna också. Hon har ett mycket mer, hon har ett mycket större lock. Och hon har ett mycket mer framstående brynben. Så hennes kontur blir lite annorlunda mot mina i ögat. Men jag måste ju givetvis anpassa den då efter min egen form. Det förstår ni. Hon skulle kunna ha gjort på flera sätt här. Jag tittade inte på tutorialen med flit. För att jag vill inte härma henne så. Utan jag ska göra min tolkning på det. Så att jag tror antingen har hon gått in med det orange här nu. Eller det gula. Men jag tror att jag går in med den gula. Och så får vi se, jag har en ren blending brush här. Och lägger den på inre delen, för det kommer bli rosa i mitten. Jag kan inte svara på om hon har använt både den gula och den, alltså de matta vi pratar med nu då, jag vet inte om de har använt både Phoenix och Fire Whiskey. Men det, ja, det blir säkert bra. Jag bländar i alla fall in den här i inre delen här. Och in i då det rosa eller det röda, beroende på vad du väljer, men som ni ser så blir det ju extremt rosa liksom när du bländar ut den där på egen hand. Och sen ser jag till att lägga lite extra precis här över kanten. Så att det blir orange liksom. Så att det blir gult, orange och sen rosa slash rött. Fattar ni? Jag tror att ni fattar. Sen tror jag att hon har lagt, det är också lite svårt att se exakt vad hon har gjort. Men jag skulle gissa att hon har lagt två olika skimmer. Och då ser det ut som att hon har Lumos längst in givetvis. Sen är det svårt att veta vilka utav de andra skimmerna som hon har använt.
Men jag tror att jag tar Home och Lumos så på locket. Och då kommer jag bara ta en platt pensel. De här från Hiccup är fantastiska. Så jag tar Home först. Och lägger på locket. Yes, älskar Home. Den är så fin. Den är väldigt unik också tycker jag. Vilket är lätt. Jag ska inte heller göra något så här strukturerat, utan hon har det som en sotning. Så jag bländar ihop dem liksom. Vänder på penseln och tar Lumos längst in. Så, och så vänder jag på den, bara bländar ihop dem. Se till att det inte är några hårda kanter. Jag trodde att jag hade gjort alla kombinationer som går att göra med den här paletten, men jag tror inte jag har gjort något så här rosa och sen liksom gå in och bli det här, ska man säga, nu tar jag bara lite utav varje för att förstärka allting. Och så det här gula ihop med den här skimren, jag tror faktiskt inte att jag har det. Men det är så himla fint verkligen. Nu ska jag ta min handhållda spegel så att jag inte blir skakig för den jag var vid. Jag tar NYX Epic Ink Liner, det här är bara förpackningen ifrån i julas. Och sen så gör jag helt enkelt en eyeliner, för det har hon en ganska stor en. Och sen fyller jag bara i den, helt enkelt. Hela vägen ner till fransroten, givetvis, annars blir det som ett litet glapp. Och se till att den är i hela eyeliner. Åh, jag älskar det! Så att, som sagt, väldigt enkel look men väldigt effektfull. Jag älskar den verkligen. Jag, som sagt, har nog inte gjort någon typ av liknande look med min palett, så det var jätteroligt. Men jag gör klart båda, basen alltihop, så får ni se hur det ser ut. Så, nu är jag färdig med looken. Alltså det här blev så himla bra. Johanna är en stjärna på att hitta snygga kombinationer på det här sättet. Och jag älskar den här typen av sminkning. Så himla fint verkligen. Men det här var mina tre looks. Jag hoppas att ni har tyckt om dem. Jag hoppas att ni tycker att det är kul att se Incendio. Jag kommer säkert att prata om henne igen. Även om hon numera då kommer att vara slutsåld. Det har varit så himla kul. Jag känner mig så himla glad och tacksam att jag har fått göra den här och att ni har velat köpa den och att ni har gjort så himla mycket roliga, härliga looks med den. Det blir verkligen som ett litet hejdå, även om inte det var tänkt när jag började spela in den här, så känns det så sjukt. Tack för att ni tittade på den här videon, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!